Men när man då konstruerade Moskiton ville man vara oberoende av dessa strategiska råvaror. Så den konstruerades helt och hållet i trä. Det har gjort att det inte finns så många Moskitos kvar i flygande skick. The Havilland Mosquito, The Wooden Wonder, som engelsmännen kallar den. Tre underverket. Ett otroligt snabbt jakt- och lätt bombflygplan. Och samtidigt startar Per Cederqvist i en Tiger Moth. Tiger Mothen, det engelska skolflygplanet. Moskiton i luften. Två stycken Rolls-Royce Merlin-motor på ungefär 1500-1600 hästkrafter vardera. Och tack vare sin träkonstruktion så vill man inte belasta det här flygplanet allt för mycket i uppvisningen. Utan det blir mest paradflygningar förbi. Men ändå kan vi få ett intryck av Moskito. Moskiton är ursprungligen byggd av De Havilland, en välkänd engelsk flygplanstillverkare i Hatfield. Idag har De Havillands uppgått i vad som kallas British Aerospace, och British Aerospace är de som håller den här Moskiton flygande fortfarande. Man vårdar alltså sina traditioner. Tillverkaren har fortfarande flygplanet kvar och underhåller det så att det kan visas upp i luften många år till. Moskiton flygs utav en pilot, testpilot, anställd på British Aerospace. Han är tidigare jaktflygare i RAF, engelska flygvapnet, John Sadler. Som jag nämnde tidigare så fanns alltså Moskiton just här på Hässlö på F1. Tre divisioner, nattjaktflygplan, vilket var någonting helt nytt för Sverige. Med hjälp av Moskiton och den radaranläggning som fanns ombord på flygplanet så utvecklades den allväders taktik som idag har gjort det svenska flygvapnet helt oberoende av dåligt väder. Just den här Moskiton är byggd 1944. Den var kvar i det engelska flygvapnet fram till 1963. Då den alltså gick tillbaka till tillverkaren. Och den har hållits i flygdugligt skick under hela tiden. Från 1944 till 1987.
Moskiton fanns både i jaktversion, nattjaktversion och bombversion. Och även så kunde man utrusta flygplanet med kameror som fotospaningsflygplan. Det här är väl en Mosquito, av många klassat som världens vackraste flygplan. Mosquito tar mark, så tar vi också ett skutt närmare 50 år framåt i tiden. Nästa punkt på programmet, Saab JA37 Viggen från det svenska flygvapnet, vårt modernaste jaktflygplan. Det kommer att flygas utav kapten Ulf Johansson från F13 i Norrköping, och han är också känd som modellflygare. Absolut suverän på att flyga radiostyrda helikoptermodeller. JA37 är alltså jaktversionen utav Viggen och en utav fem versioner som tillverkats vid Saab i Linköping. Första Viggen som kom till flygvapnet var attackversionen AJ37. Sen kom en tvåsitsig skolversion, två olika spaningsversioner och nu senast alltså Jaktviggen JA37. Första Viggen provflögs 1962. Men ändå, det är inget veteranflygplan, utan det är ett flygplan som väl hävdar sig i frontlinjen för Sveriges luftförsvar. Ulf Johansson kommer att börja sitt